Varmt välkomna hit, kära auditorium. Jag heter Erik Hangren och ska moderera detta seminarium kring cirkulär ekonomi med fokus på bygg- och entreprenadbranschen. Hur kan vi göra affärer i framtiden och hur kan vi öka det cirkulära inslaget i den här branschen? Det finns fortfarande lite smörgåsar här på kanten för den som vill ha det. Jag ska också notera, som man måste göra numera i så här GDPR-säkrade tider, att seminariet filmas, trot eller ej. Välkomna ni som är på webben också, ska vi säga. Det spelas in, det fotograferas och det livesänds. Är det någon som känner att nej, men jag vill inte vara med på bild, så prata med folket där bak så kan de säkert hitta en bra sån här blurrig funktion och retuschera er från alla bilder efteråt. Nåväl, med det sagt, jag heter Erik Hangren sagt och är från Kairos Future. Vi har en panel som ska diskutera det här idag. Jag vill gärna att ni tar plats på scenen också, lite kort. Ivana Kilsgård från Tengbom Arkitekter. Vi har Gunilla Holmberg från Skanska och Peter Danielsson som är kommunalråd i Helsingborg. Det här är ett seminarium som Skanska har initierat och tagit initiativ till att driva de här frågorna. Cirkulär ekonomi, hållbarhetsfrågorna är ju ett av Almedalens minst sagt heta teman. Cirkulär ekonomi är ett sånt här buzzword som många känner till. En del har jättebra uppfattning om vad det är för någonting. Andra har lite mer diffus uppfattning om det. Men om jag ska ge min bild av hur man ska introducera ett sånt ämne, kan man väl säga så här att vi har ju snudd på sen vi övergav jordbrukssamhället för några hundra år, eller hundra år sedan drygt på riktigt. Släpp den här tanken att det finns en idé om att vi ska leva av de resurser vi tar ut från naturen och leva med och skapa linjära processer där naturen är ett råvaruförråd vi kan använda all evighet och inte bry sig mycket om konsekvenserna. Men sen har vi haft då en miljörörelse och annat som under ett par decennier försökt jobba med frågan. Och de sista åren har det här med resurseffektivitet ökat på olika sätt. Så idén om att vi ska återbruka material, vi ska återbruka energiresurser, vi ska återbruka människor, mänskliga resurser och social hållbarhet och så vidare. Men inte minst då det här med material eller återbruka produkter, varor en gång till eller så många gånger det går. Det är väl grundidén bakom en cirkulär ekonomi. Kan vi recirkulera saker och ting och minimera det som vi tidigare betraktat som avfall? Helt enkelt. Bygg- och anläggningssektorn har, jag ska inte vara till sorgebarn, det kanske tar i, men ser man till mängden avfall som genereras i landet har bygg- och anläggningssektorn varit en egen klass, kan man säga. Och haft mycket bidrag till oss övriga. Nu har det hänt en hel del de sista åren och mängden avfall som kommer från bygg- och anläggningssektorn har minskat mycket, men det finns mycket mer att göra. Och framförallt är frågan både det som handlar om byggmaterial och sådana saker, men också hela designen av samhällen, hur gör man det på ett bra sätt? Så att de utgår från cirkulära principer. Och jag tänkte börja med ordet till dig, Ivana, för ni på Tengboms har tittat på det här och du har massa roliga och spännande idéer och tankar. Hur skulle du vilja att det ska se ut från en arkitekts ögon eller designögon när man skapar cirkulära lösningar framöver? Egentligen, om man, det är ju det att börja, du vill gärna att vi börjar från det som är egentligen svåraste. Ja. Och det är att designa för framtidens återbruk. Och det låter väldigt lätt och enkelt, men egentligen det är inte så lätt. Det betyder att vi behöver nya designmetoder, processer. Vi behöver nya byggmetoder, byggprocesser. Vi behöver nya samarbeten. Vi behöver öka graden av återvunnet material och återbrukat material i nya byggnader och anläggningar. Vad är startnivån? Så öka från vad då till vad då? Från 5% till 5,5% till 100. Egentligen att vi ska tänka, grejen är att vi har en akut situation nu. Det är ju klimatfrågan. Om vi utgår ifrån det, då egentligen ska vi inte bygga mer. Då sätter jag min företag lite i problem och alla andra i byggbranschen. Men vi har tillräckligt. Det är nästan en halvnöjd med det svaret till Peter som får så här sin boende. Alla vill bygga grejer som tycker jag är jättedumt svar. Nej, men just det är det. Liksom att det finns olika nivåer, olika grader av den här cirkulariteten. Och börjar vi från det att sätta långsiktiga mål, det är ju att ta hand om den som är svårast, är ju att designa för framtidens återbruk. Det betyder att det som vi gör idag, att vi har full koll på innehållet av materialet, på vilka produkter vi använder, var de är någonstans. Vi har till exempel ett väldigt bra exempel är BAMP-projektet, Buildings as Materials Bank, som var EU-projekt. Som har riktigt intressanta resultat. Vi pratar om cirkularitetsindex, reversibel design. Också att du
från början tänker på reversibilitet av både funktionen, tekniken och fysiska. Förklara för alla nu, som det är säkert mer än jag som inte riktigt är med i huvudet här nu. Vad är reversibilitet i sammanhanget? Hur förklarar du det begreppet så vi begriper allihop här? Ja, det är ju egentligen en intressant begrepp som egentligen utvecklades av en universitet i Holland. Men det handlar om det här, till exempel funktionalitetsreversibilitet är ju, funktionell reversibilitet är ju att en byggnad kan ändra funktionen över tid. Ah. Och det är egentligen om vi, och det finns olika grader av det, för en sjukhus kan kanske inte vara, eller en dagis kan inte vara en sjukhus. Men kanske en dagis skulle kunna komma i en gammal sjukhusbyggnad till exempel. Det är ju funktionell reversibilitet, att vi tänker från början sätta kraven på att det finns en viss grad av att utifrån funktionella, tekniska och fysiska perspektivet att byggnaden går att återanvändas på olika sätt, funktionellt och anpassas över tid. Mm. Bra, jag kan stanna där. Det var ett intressant perspektiv. Jag passar till Peter på en gång. När ni menar du, nu sitter du på en övergripande politisk nivå, jag vet att det känns med som operativt utför era ambitioner. Men det här sånt perspektiv då, upplever att det finns med när man idag från kommunalt håll beställer eller själva bygger upp, gör egna byggnader och tänker, ja men den här förskolan uppe i Maria Park, den kan bli ett äldreboende om 2 år för då behövs det bättre. Ja, men det finns delvis med, och det beror på att vi är just nu i ett läge där det investeras mer än någonsin i de växande kommunerna i landet. Och då tänker vi också att vi behöver ha investeringar som är flexibla och där man kan ställa om förskolor till grundskolor och så vidare. Så det tänket finns med. Men det finns ju mer att göra när det gäller att kunna återbruka material för att bygga nya byggnader. Men förutom att vara kommunstyrelsens ordförande då, så har jag också varit ordförande i Avfall Sverige, som är en branschorganisation för alla avfallsföretag. Och jag tror inte det är så allmänt känt, men de har en helt fantastisk vision. Är det någon som känner till Avfall Sveriges vision? Exakt, det finns inget avfall är visionen. Och det är ganska häftigt. Kan ni tänka er 400 avfallsföretag som säger att det finns inget avfall? Och de lever ju i praktiken av avfall då. Men det är ju den här poängen att det finns ingenting som egentligen är fullständigt waste, utan man kan alltid göra något annat av det istället. Och det här med cirkulär ekonomi handlar ju om det. Det handlar ju om att se till att kunskap som finns hos den sista delen i kedjan, alltså avfallshanteraren, måste skjutas tillbaka hela vägen, ända tillbaka till staten, till designern då, och till de som finns däremellan som bygger. Och när den här kedjan funkar, då får man ju till och det blir rätt från början. Så det är ju på riktigt cirkulär ekonomi. Problemet är bara att det finns ju i den här värdekedjan olika incitament att tjäna pengar, och det är inte alltid incitamentet är så starkt att ge kunskap tillbaka i kedjan. Och där tror jag kommunerna har en roll att spela, dels eftersom vi äger en hel del av avfallsbolagen, så vi kan påverka dem. Men dels också eftersom vi också kan ställa krav på de initiala processerna kring hur designern och de som tänker kring hur man ska liksom bygga huset måste göra. Så att jag tror kommunernas roll är jättestor i att få till en cirkulär ekonomi genom de verktyg vi sitter på. Använder ni någon tillräckligt mycket idag då? Jag skulle säga att vi gör det jättemycket när det gäller avfallssidan i Helsingborg. Nordvästra Skånes renhållningsbolag, NSR, är det, jag skulle säga att det är det enda avfallsbolaget i hela världen som tjänar pengar på att få in mindre avfall. De har verkligen lyckats. De har byggt upp en forskningspark som heter Vera Park runt omkring. De har bjudit in näringslivet. Det finns ett antal jättespännande företag som jobbar med återvinning och återbruk av olika typer av material. Och den vägen, där är vi duktiga. Sen är vi inte riktigt lika duktiga på kravställandet. Där finns mer att göra i våra upphandlingar, i livscykelanalyser, i vilka material vi ställer krav på. Vi skulle kunna pusha på mer för standardisering till exempel. Och så där finns mer att göra. Och i Sand delar med sig och Do Good andas, så delar NSR med sig den kunskapen till alla andra aktörer i världen, förstår jag, utan kostnad. Ja, jag skulle säga att NSR är väldigt duktiga på det. Kim Olsson som är vd där är en av de mest dynamiska personerna när det gäller cirkulär ekonomi som jag känner. Så är ni intresserade så delar de gärna med sig. De har också studiebesök från hela världen hela tiden där. Så jag är på honom och säger att ni måste ta lite betalt för att dela med av detta just på det temat. För att det tar för mycket tid från deras ordinarie verksamhet. Men de är oerhört duktiga skulle jag säga. Och han är en person som också på ett målande sätt kan beskriva varför det är viktigt och vad man bör göra. Mm. Från Skanska sida, vad tänker ni om den här alltså rollen att som entreprenadföretag kliva in mitt i kedjan mellan design och utförande? Hur ser ni på de här frågorna om att ta nästa steg av cirkulär ekonomi och vad är det som krävs eller skulle behövas mer? Vad tänker du om det, Gunilla? Alltså jag ser ju precis det du beskriver. Att kunna vara strategiskt, affärsmässigt och moraliskt, det är rätt att ta detta steget och hänga på och se
se avfallet som en resurs för att kunna göra nya affärer av det. Och jag tror, ser vi inte det i näringslivet, då tror jag att vi kommer att se någonting som går förbi oss. Jag tror att vi måste vara på tårna där, vi måste se de möjligheter som finns. För alla här inne känner väl till att vi har en månad på oss, sen är det den 1 augusti, och i fjol hade vi förbrukat de resurser som jorden hade att ge oss i fjol. Och Gud förbjuder, men det finns ju faktiskt ett hot om att det datumet redan heter juli detta året. Och det tänket måste ju finnas med när vi skapar nya affärer, för annars så kommer vi ju inte att ha någon långsiktig lönsamhet i den verksamhet som vi bedriver. Men konkret, vad betyder det? Jag förstår att ni behöver ha de här, vara med på tårna och alltihopa, men vad gör ni idag? Idag, rent konkret, så har vi till exempel, lanserade vi här i mars vår gröna betong, Skanskas gröna betong. Och det handlar om att vi istället för att se slaggen ifrån stålverksindustrin som ett avfall, precis det du beskriver, Peter, så tar vi in det i betongen och därmed ersätter en del av cementen, som ju är en jungfrulig produkt, och på det sättet så minskar vi avtrycket. Vi gör ett minskat CO2 i storleksordningen upp till 50% på vissa produkter. Så det handlar om att våga ta steg, att våga visa att vi är med på tåget, och därmed blir det en dynamik, en växelvis dragning emellan konstruktörer, designer, kunder och vi då som ska leverera detta. Så, och då handlar det om ett initiativ. Var en nyfiken, hur kom det initiativet fram? Vem uppvaktade vem? Var det stålindustrin eller var det ni som uppvaktade dem? Hur blev dans? Ja, hur kom det till? Var det damernas eller vilket var det som bjöd upp till dans? Det bästa med detta är ju också, för vi måste ha klart för oss att bygga och konstruera och verka i byggbranschen är ju det förpliktigar. Det vi gör ska vi göra bra. Och det bästa med detta är att det är inte något innovativt som har kommit på här idag, utan det stora delar av tunnelbanan i Paris är byggd på detta sättet. Hela Europa använder vi slagg i betongen när vi producerar. Så att andra delar av Europa har legat före Sverige i de här avseendena? Eller man kan väl säga att det handlar om... Vi brukar vara så goda, och tycker vi är bäst på allting och ligger först med allting. Ska vi ödmjukhet erkänna att Europa ligger före oss där då, eller? Där kommer vi in på normer, vad som är okej. Hur stor andel utav betongen, hur mycket slagg vi får lov att blanda i. Så där är det också samspelet mellan den lagstiftning vi har, standardiseringar och krav som finns. Där måste vi också driva framåt och veta vad vi gör och varför. Så att, men jag, i grunden så tror jag egentligen att det här handlar om att vi har utvecklat en struktur, både privat och när vi bygger och i alla andra samhällen, på som om vi har oändligt med resurser. Vi har inte förstått att det är en begränsad resurs vi har att göra med. Och det kan ju driva mycket. Alltså, om man är satt i ett knapert läge så blir ju kreativiteten, tror jag, hög. Men har vi verkligen inte förstått det, undrar jag då? Alltså, vad tänker du om det, Peter? Har vi verkligen, du som att med avfallsperspektiv och allting, är det en kunskap- och insiktsfråga eller är det någonting annat det handlar om? Det känns som att folk ändå fattar i huvudet att resurserna räcker inte till. Men så att internalisera det beslutsprocessen, där fallerar någonting. Fast jag tycker att i hela den här diskussionen om klimatet och CO2 och så har ju fokus varit på andra områden mer primärt. Man har pratat om liksom biffen och bilen och andra saker som kanske är mer nära människors vardag. Flyget såklart och sånt. Mer tydliga symbolfrågor. Så att byggbranschen har kommit undan lite där, kan man säga, från det offentliga tryck och kanske också det politiska trycket. Jag nämnde för dig här precis innan att vi har tagit en jätteambitiös klimat- och energiplan i Helsingborg med väldigt höga mål kring hur vi ska bli helt CO2-neutrala och vi ska ha zero waste och så. Men vi har inte specifika aktiviteter riktade just mot byggmarknaden med just i den. Men den finns ju med såklart, vi kommer att behöva göra sådana saker. Men det var ändå en liten sån väckarklocka för mig, för vi hade en del andra aktiviteter med på andra områden. Så att det här är ju ett område som jag nu kommer sätta lite mer fokus på också. Ja, för du tar upp någonting där, nämligen apropå ansvaret och mycket av de frågor som har varit symbolfrågor kopplat till hållbarhetsfrågan har kamlat någonstans också i oss privatpersoners konsumenters knä, apropå bilen och biffen och alltihopa detta. Och vi pratar om systemfrågor som är på en annan sektor. Vad tänker du, Ivana, när du är från rådgivare eller konsulthåll, då, om vi kallar det en ny på Tengboms och liknande kollegor i branschen, ska just designa processer på ett nytt sätt? Får ni gensvar från det, från beställarhåll och så vidare? Eller får ni jobba väldigt mycket i motvind? Det beror på, jag kan säga till exempel från inredningssidan, det som du också nämner, det är kopplat till livslängder.
och livscyklar. Och det som är mat och det som är bilar, allt är lite kortare livscykel. Så produktutvecklingen kan gå också lite snabbare. Samma är till exempel inredningsbranschen, har vi sett att bara för 3-4 år sedan ingen pratade om återbruk. Eller det var ju inredningsarkitekter som kom och sa att det här är slöseri med resurser. Där man kastar produkter som är fullanvändbara bara efter 3-4 år. Och där har vi sett att nu vi har drivit frågan väldigt stenhård. Det finns 100-gruppen som är ett nätverk för hållbar cirkulär inredning. Och vi har sett stor förändring i branschen, både hos producenter som utvecklar nya produkter, hos arkitekter och inredningsarkitekter som verkligen jobbar med det mer, men framförallt hos beställaren också, som vill gärna att vi ska utveckla husets standard till exempel, som ska tänka på cirkularitet och verkligen möjliggöra den här kortare, att man ska återbruka mer. Men när vi kommer till byggsidan, då blir det mycket mer komplex. För det är ju, jag tycker att vi har en utmaning med affärsmodeller som är fortfarande lite gammaldags affärsmodeller. Kalkylmetoder när det gäller investering. Och då handlar det också egentligen att ta risken. Vem ställer kraven? Vi vill gärna jobba med ökad återbruk. Men det behövs förändring. Det krävs mycket mer tid i själva designprocessen, i byggprocessen. Vem har råd för det? Risken då måste tas av alla aktörer som är med. Men är det så att de här cirkulära lösningarna som du ser framför eller kunna växa fram, är de radikalt annorlunda än som det ser ut idag? Och det är problemet att folk inte kan se det framför sig? Eller är det egentligen alltså mer evolutionär utveckling på det som redan finns idag? Eller är det mer revolutionär som väntar? För då brukar marknaden alltid bli supernervös och säga oh. Jag tror det är en väldigt komplex fråga. Ja, men är det mer evolution eller revolution? Nej, men det är till exempel Olsons Karnes-system från miljonprogrammet var ju byggt så att bjuda in folk att bestämma hur de vill bo i bostäderna. Så de kan själva påverka planlösningen. Men den kompetensen, kunskapen, har försvunnit med tiden. Och det handlar kanske om förvaltningen. Och idag bygger vi på en helt annat sätt. Vi bygger med byggmetoder som... Det är liksom, det går, man har lite tankar, det är lite kortare egentligen ansvaret för en bygge är ju tills vi lämnade över till någon annan som ska bo där eller använda eller äga den. Och då har vi egentligen en annan typ av incitament att jobba med långsiktig planering. Mm. Så att du ha någon som äger hela processen och inte bara bygger och sen släpper det på vidare. Vad tänker ni på Skanska och de avseendena? För ni är ju ganska duktiga på att bygga och släppa vidare. Absolut. Och vi har ju olika konkreta exempel. Det som jag tänker på här närmast nu är ju vi håller på att titta på att bygga ett äldreboende i Trelleborg. Där vi då utgår ifrån vilket material finns och hur skulle vi kunna använda det material som vi kan få till i den närmiljön för att ha det med i processen redan när vi tittar och designar. Och det bygger ju på att vi gör det tillsammans med kunden där. Men det låter mig ganska revolutionerande angreppssätt jämfört med hur du har varit lege under många år, eller? Absolut. Det är ju dialogen där som är, skulle jag vilja säga, den förlösande. Peter viftar ivrigt här. Nej, men om man tänker att man ska vara lite spetsigare så kan man ändå säga att det finns ju en yta att ta för hela byggbranschen. Att också våga vara mer hållbara och sätta ut lite mål för sig själva. Bilbranschen till exempel, de skryter ju med att de kan återvinna 90%. Där är ju inte byggbranschen i närheten än. Så kanske skulle man ta något sånt initiativ. Och då måste man bygga husen lite mindre komplexa. Man måste kunna separera materialen i efterhand. Man måste välja materialval som tålas åldras och som man sen kan återvinna. Och så. Så att, men det finns ju möjligheter att sätta lite kaxiga mål. Och det skulle kunna vara något för Skanska att göra också. Att säga att alla våra byggnader, där ska man kunna återvinna allt till 90%. Cirkulära. Absolut. Och vi kommer ju gå dit. Och jag menar, nästa år kommer det... Vi är medvetna om det. Att vi har en utmaning där och som vi jobbar med. 70% av bygg- och rivmaterial ska ju nästa år återvinnas. Så att vi måste absolut titta på det. Samtidigt så är det ju så att det vi gör ska vara av högsta kvalitet. Så därför måste vi också kunna kvalitetssäkra det återvunna materialet som vi använder i våra byggnader. Och där jobbar vi på Skanska med att ta fram kvalitetssäkringsmetoder. För det är ju också som vanligt när man ska förändra och utveckla saker så handlar det om att ha en struktur som är tydlig och som sen styr utifrån mål som ställs. Men det handlar också om kultur. Det handlar om att det måste finnas mod. Vi måste våga och vi måste tänka i nya banor. Vilka är vi? Är det branschen eller andra eller alla? Alla.
Alla. Alla, ni, vi måste tänka alla annorlunda. Det är fantastiskt. Mm. Du pratade, när vi pratade med dig här förra veckan inför det här seminariet, så nämnde du någonting. Du tyckte också att typ gröna betongen som ni har tagit fram, den har liksom en utmaning i att den hanteras lite annorlunda när den väl ska användas i byggena. Kan du utveckla den lite grann? Vad är för utmaningar ni kan se framför er i det? Nej, absolut. Och det är ju det här med att göra saker på annat sätt än vad som tidigare gjort. Det kan ta lite längre tid. Man kanske behöver dubbla former. Processen i själva byggprocessen. Det tar längre tid när betongen brinner innan den är färdig. Så man precis. Kan, ja. Och det kräver ju att vi också utvecklar arbetssätt som gör att det blir hållbart och att vi får en struktur då som underlättar detta så att vi hittar effektivitet. För det är ju en del i detta. Det här får ju liksom, det ska ju vara hållbart i alla dess delar. Och då kommer vi på nästa del om man tänker så här, är ni som, nu går det till dig Peter som beställare, även du kanske inte är direkt ansvarig för det, men som kommunal beställare, är ni villiga att säga att okej, vi tar bättre grundmaterialval här, tar lite längre, vi förlänger byggtiden med 30%? Mm, det beror på vilket objekt vi pratar om. Jo, men det är klart att man måste okay. ta en sån diskussion i en helhet. Vi har ju mycket diskussioner kring livscykelkostnader. Är det värt att ta en lite dyrare initial investering för att driftskostnaderna sen ska vara billigare och bättre liksom, hållbarhet i den här byggnaden över tid? Och då skulle man ju kunna lägga in också faktiskt avslut av den byggnaden, alltså när man väl river den och hur man kan använda den sen igen i annat. Så det är klart att den diskussionen finns ju. Sen kommer den ju alltid ställas som alltid den här hållbarhetsdiskussionen mot både då, så att säga, de miljömässiga, de ekonomiska faktorerna och de sociala i någon mån. Och de sociala kan ju bestå av att barnen behöver en skola snabbt och då kanske man måste ge lite avkall på en del av det för att få den på plats snabbare för att det är väldigt viktigt i just det läget. Så att det här är ju en diskussion som vi behöver ta tillsammans med branschen och där olika intressen måste vägas samman. Men jag tror det finns oerhört mycket att göra från kommunens sida när det gäller att börja efterfråga mer av det här tänket hos både er som ritar husen och er som bygger dem. Och det kan vi ju göra både när vi bygger egna skolor och byggnader i övrigt, men också när vi faktiskt säljer mark till andra som ska bygga, att ställa den typen av krav i marköverlåtelseavtal och så. Mm. Du, är det i första hand, jag går tillbaka till den frågan, är det i huvudsak en kunskapsfråga eller en kulturfråga? Om kommunerna ska liksom steppa upp på det här som du säger? Jag tror det är lite av både och. Kunskap i den bemärkelsen att vi behöver verkligen få fler Kim Olsson, om man säger så, som är vd på NSR, som liksom missionerar i vikten av att förmedla kunskapen från slutet av kedjan till början. Men sen också en kulturfråga, tror jag, hos de upphandlingsenheter som finns och de fastighetsförvaltningar som finns runt om i kommuner, så att tänka de här banorna. Så att jag tror vi kommer behöva jobba både med att liksom ändra kulturen, men också vara väldigt tydliga med vilka mål vi sätter och liksom därmed få struktur på plats. Och sen handlar det mycket om mod och våga prova. Jag tror vi måste prova tillsammans, testa olika, det här funkar inte, får vi göra så här istället. Och där finns ju ett uppenbart behov också av att hitta standards för en helhet på den här sidan. Och där kan vi jobba tillsammans, ju, både alla kommuner samlat men också byggbranschen, för att utveckla den typen av standard som behövs för att kunna värdera material i senare delar av livscykeln. Och så. Absolut. Om jag fyller på det här så kan vi då säga att det här med att utveckla till exempel skolor och städer i det sammanhanget, så är ju en stor del av avfallet är ju faktiskt schaktmassor, det som behöver tas bort första hand för att vi ska kunna bygga. Och där har ju Skanska då utvecklat ett samarbete med Riksidrottsförbundet där vi då ser till att ta hand om de här massorna och på det sättet kan utveckla och samla och utveckla idrottsanläggningar för att på det sättet också få in social hållbarhet och hälsa i samhället. Så där är mycket som kan cirkulera och i många olika delar under byggtiden. Jag var inte rädd för att du skulle säga att Riksidrottsförbundet skulle bidra med ungdomar med skottkärror som skulle konka materialet. Men det är lätt. Det är kanske, ja, det är någon slags styrketräning i det också. Ivana? Jag tänker lite grann att vi har, just nu pratar vi mycket om andelen av återvunnet material eller i byggprodukter. Men sen vill jag gärna gå vidare till nästa steg som bra för början, att det är att ställa krav på framtidens återbruk. Och då behöver vi också utveckla nya byggprodukter och byggmetoder. Och det måste vi göra tillsammans. För det som för mig, all den här kommer lite senare. Liksom, fortfarande vi pratar om den här 1, 2, 3, tillbaka, 1, 2, 3. Men egentligen behöver sitta alla tillsammans på samma bord.
Och sen det här, vilken typ av material vi använder, det är ju en sak. Men vilka produkter blir det och hur kan vi återanvända de produkter framöver? Mm. Då skapar vi cirkularitet på riktigt. Mm. Men ni pratade tidigare om att det här, det Peter nämnde i början, det blir en fråga om vem äger vilka värden i värdekedjan, hur förändras de i sina processer då? Upplever ni att det är, för samtidigt pratar ni ganska samfällt om att vi behöver gemensamma spelregler, vi behöver gemensamma övelser, vi måste testa tillsammans, det är väldigt mycket tillsammans. Det låter väldigt gulligt och fint. Hur ska man komma förbi den här faktorn då, att vi först är överens om att utveckla saker gemensamt, men sen vill alla äga slutprodukten och göra värde på den efteråt, eller? Alltså, eller vill ni ge bort det där? Ni kommer jättebra idéer från Tengbom, så kan ni ge bort dem till alla andra sen då, eller? Ja, det är egentligen det här open source som egentligen skapar nytta. Men vi faktiskt testar en modell där vi också är delägare i en bostadshus till exempel. Mm, så ni börjar ta risk på nya sätt och nya, då är det verkligen att ta risken, men att också driva en fråga som är väldigt kärnfråga och viktig för oss. Att verkligen skapa bostäder som är tillräckligt billiga så att unga kan komma in på bostadsmarknaden lättare. Just det. Det är ju bara. Men jag tror att också, vi har också tittat på, vi har gjort en mini-hackathon med alla ledare på Tengbom där vi tittat på cirkulära affärsmodeller. Vad egentligen det skulle innebära för oss? För vi också måste börja tänka om, kan vi börja äga processen och designen och vilken egentligen det effekt skulle skapa på. För det tycker jag är en viktig fråga, nämligen vem driver det? Det finns ju också, jag lyssnar ganska mycket med olika aktörer i byggbranschen, det finns också förväntan att ni på konsultsidan ska komma med de här nya insikterna och kunskaperna och föra in dem. Man förväntar att ni ska ha den rollen. Mm. Vad kan ni göra mer och bättre på det? Jag tror att vi ska först använda mer digitalisering. Vi har inte pratat mycket om det. Men det finns otroligt stor potential med det. För med det kan vi också jobba med till exempel informationsflöden. Att rätt information följer hela projektet längst igenom. Och utvecklas det med projektet. Att många pratar om digital tvilling. Ja, digital tvilling, men också information. Det betyder att vi har verkligen koll på vad finns i våra fastigheter. För då skapar vi värdet, en extra värde jämfört med idag bygger vi för en byggnad, en fastighet kopplat till en plats. Men jag tycker att vi ska börja tänka på att vi ska bygga för en plats och att värdet för en byggnad ska vara också för materialet som finns inbyggt i själva fastigheten. Kan vi separera det? Det är ju intressant. Mm. Inredningsbranschen är ju, där finns liksom kortare risker så det finns incitament för det. Men i byggbranschen blir det lite kanske det längre livscyklar. Så hur ska vi öka skapa incitament att producent kan äga? Jag tänker också att byggbranschen är ganska projektorienterad. Hoppar från tuva till tuva rätt mycket. Och man därmed det här tar tillbaka kunskap annat än i sin egen organisation är inte självklart alla gånger. Det där är lite intressant, för det är lite tillbaka till hur det var förr. Mm. För var ju materialet det värdefulla, precis. Lönerna var väldigt låga. Ja. Så man bevarar ju alltid, när man ett hus skulle göras om eller rivas eller flyttas, så bevarar man materialet. För det var billigare egentligen att flytta hela huset, för att arbetskraften var så billig. Nu har man ju så moderna byggprocesser, så nu är det billigare. Men jag tror man måste tillbaka till det där, att det är lättare att separera olika materialslag från varandra. Man måste veta vad som finns i byggnaden och göra dem mindre komplexa i det perspektivet. För att komma tillbaka till och också välja den typen av material som sen går att återbruka. Så det är ju lite back to basics egentligen, hur det gick till dessförinnan. Men med en annan nivå med hjälp av digitaliseringen. Då har du verkligen kommit. Men vad tänker du om det då? Har vi liksom, nu får du kanske byta partifärg här om du ska svara på det här, men det låter som att du börjar förorda en grön skatteväxling här nästan. Nej, inte alls. Men jag tror att, nej, tvärtom. Men jag tänker ju så, när vi investerar i byggnader i Helsingborg som ska stå länge vid en kuststad, det blåser mycket, det är salt och så. Då är ju Helsingborgs teglet jättebra för att stå emot och det är beständigt och det är långsiktigt och så. En del andra putsfasader som har byggts nu under 80 och 90 och kanske början på 2000-talet har ju haft väldiga problem till exempel. Så att jag tror det kommer att vara en back to kvalitet och liksom lite back to basics som ju faktiskt handlar om att få en bättre kvalitet också på byggnaderna. Inte bara göra dem återbrukbara utan också mer beständiga. Då blir jag jättenyfiken. Ni står inför ett jättelikt stadsomvandlingsprojekt eller utvecklingsprojekt kan jag snarare säga i södra centrala Helsingborg, H+. Hur har ni då tagit in de här cirkulära principerna eller här du nämner då, finns det med i det projektet? Det finns eller, det. Jag vet att ni jobbar lite med VA-frågorna på nya sätt och annat, men liksom på den här materialhanteringssidan. Nu kan jag ju inte alla detaljerna där, men det är ju, hela det projektet egentligen utgår från att det ska verkligen vara ett framtidsbostadsområde som vi bygger. Och det som kanske är det som sticker ut mest är ju det som du nämnde om VA-sidan, där vi
bygger in ett VA-system där som är verkligen framtiden, där man delar upp svartvatten från gråvatten och har avfallskvarnar i alla köken. Och med det sparar man då ungefär 50% av koldioxidutsläppen. Men jag har inte alla detaljerna exakt om hur vi har resonerat kring materialval där, och jag misstänker att vi inte har varit tillräckligt bra. Apropå det som vi är vana att säga, att man borde tänka framtidens återbrukssystem när man designar ett nytt område. Exakt. Med sig det. Så där finns nog mer att göra. Just det. Och det kan man ändå tänka, för då är det ett område som verkligen ska ligga framkant. Det är ett pilotprojekt, eller pilot, men det är ett projekt som ska verkligen vara flaggskepp för det framöver också på olika sätt. Då. Ja. Och där kan man då nämna, ett sånt jobbar ganska med i Malmö, Epec, där vi då har till exempel återvunna fönsterkarmar i en av våra fasader. Vi har över 77 000 PET-flaskor som ligger bakom den här fasaden. Så att det handlar om att då tillsammans hitta över branscherna, vad en gammal PET-flaska, att den kan bli en del i ett nytt byggmaterial. Och återigen, jag vet att du tycker då tillsammans. Men någonstans är det ju det som är melodin, och att vi är lyhörda. Och det måste börja någonstans. Och de goda exemplens kraft ska vi inte heller förringa. Utan de, men det är intressant, för du har nämnt ett par exempel. Och då är det bara samverkan. Men en sak är samverkan inom den traditionella leden. Från beställare till byggentreprenör till materialleverantör och så vidare. Men här pratar de om någon som går på tvären mot andra branscher. PET-flaskor kommer från ett annat håll och har slagg från stålindustrin. Hur kan man liksom, i byggbranschen, har den varit för snäv, är kanske en retorisk fråga, men tänk för lite på vad andra kan göra och involvera det. Har ni varit för dåliga på att leta efter grönt gräs på andra sidan? Alltså man kan ju också, historien är ju historien. Det viktigaste är ju framåt. Okej, vad ska ni göra framåt för att än mer hitta nya PET-flaskelösningar? Det tror jag tillbaka till det här. Har man som jag har gjort som Kim, jobbat i avfallsbranschen, har man suttit och tittat vad som kommer in över vågen på en avfallsanläggning, då blir man riktigt deprimerad. Alla kan inte sitta i vågen och titta på det. Men någonstans är det ju att kunna se, att förstå att det sättet som vi lever på idag, det är inte hållbart. Då måste vi göra på ett annat sätt. Och var finns resurserna då? Jo, det är de som vi redan har återanvänt. Jag kan liksom inte se, det är branscherna som måste mötas och där vi måste tillsammans se nya möjligheter. Klockan 7 den 14 augusti. För att bli liksom, jag känner att du vill ha mer så här distinkt. Konkret. Ja. Jag undrar vem, för det är också intressant, för det är många så seminarier slutar med att ni är jätteöverens på scenen, det är samverkan och det är halleluja moment. Ja. Och sen ska det hända något. Och vem ska driva det efteråt? Jag är nyfiken på den frågan. Att både inom branschen och mellan branscherna. Är det ni som rådgivare som ska nosa upp nya material och tala om? Här kan ni hitta grejer och peka på Skanska i era materialproduktion. Ni borde gå och titta på hästnäringen, för att jobba i en hästgödsel eller nya lösning. Inte vet jag. Som isolering kanske? Ja, jag vet inte. Alltså, vi har en roll att driva på. Både som byggare i den bemärkelsen att vi bygger många olika typer av byggnader, skolor, förskolor, äldreboende och annat, och vi bygger också bostäder. Där har vi en roll. Och sen har vi en roll som kravställare sen i upphandlingar i övrigt och så. Så att, jag tycker kommunerna har en viktig roll i det här arbetet att driva på. Mm. Men hur är det då? För jag har också hört från andra håll kanske tidigare att just nu för upphandlingssidan så tycker många kommunala upphandlare att just den entreprenadupphandlingar är något av det bökaste man kan ägna sig åt. Är det där på den sidan för dålig kunskap hur man ska driva de här frågorna? Retoriskt återigen. Nu har vi har satsat jättemycket på att bygga upp en duktig upphandlingsavdelning i Helsingborg. De är fantastiska tycker jag. Och de har också mentaliteten våga, prova, testa. Och de gör det gärna i samverkan med branschen. Så vi jobbar rätt mycket med partneringupphandlingar och så också när vi bygger skolor nu. Med Skanska till exempel har vi byggt skolor. Och då kan man jobba tillsammans med projekten. För det är inte alltid det är så lätt att kravställa det i en upphandling och sätta fast alla parametrar och sen ska det gälla. Ibland så måste man jobba tillsammans för att uppnå. Men det någonting. Där vågar ju inte alla kommuner göra alla gånger. Man är lite rädd för att hamna knät med en enskild entreprenör eller en enskild aktör i sammanhanget. Men i Helsingborg vågar det. Ni vågar? Okay. Ja, vi vågar. Och ni får inte skit för det från olika aktörer som känner sig förfördelade att inte få leka? Vi har haft två olika inne i partneringen. Vi jobbade med PR, en sväng och sen mer en sväng nu. Och det, först var vi lite så, wow, ska vi byta nu för det funkar så bra. Men sen blev det ju nya perspektiv som kom in med den nya aktören. Så att vi har bara goda erfarenheter. Mm. Och i den miljön måste vi då också utveckla nya produkter så att vi kan erbjuda. Det blir ju en drivkraft. Vi är också, när det gäller klassningen av avfall till exempel, som jag var inne på det här med material. Alltså vad klassas som avfall? Om vi gräver ur schaktmassor så finns det ju en tendens, även berg, att man klassar det som avfall. Så det behöver vi från branschen tydligare.
Är det ert ansvar, eller är du, nu är inte du kvar som ordförande längre, Peter, men du vet ungefär Avfall Sverige tänker, fortfarande föreställer jag mig. Är det, för det börjar också med att säga att ni har kunskapen då som avfallshanterare i andra änden och backar bak den. Är det Avfall Sverige och återvinningsindustrierna som tillsammans som ska driva den här frågan om standardiseringar och backa tillbaka kedjan, eller? De har en viktig roll i detta, men jag skulle säga att det också är en väldigt svår roll, för att det är klart att en hel del av de avfallsförbränningsanläggningar vi har drivs ju av en del av det vi står och pratar om nu. Så det finns ju liksom, man måste hitta andra sätt att, idag får man importera sopor då för att klara för tillräckligt med brännbart material och så. Och det är ju bra i ett europeiskt perspektiv, för att i Europa så lägger man sina sopor på deponi, vilket är ju det sämsta som finns överhuvudtaget. Men på lite längre sikt så är det här ju lite intressen som kolliderar. Så det är en svår roll där också för Sverige. Men jag tycker de har gjort ett fantastiskt bra jobb även sen jag lämnade med att driva de här frågorna. Mm. Jag tänker så här, vi ska strax släppa in någon från er här i publiken sitter och funderar på något perspektiv ni skulle vilja fråga om eller möjligtvis ha ett mycket mikrokort anförande. Men medan ni funderar på det ni här ute så skulle jag vända mig till publiken eller er panelen här. Om man ska svara på frågan, två frågor ska ni få av mig. Det ena är, vad skulle ni själva kunna göra bättre i närtid för att ta ett rejält kliv mot en än mer cirkulär ekonomi i byggbranschen? Två, vad tycker ni att andra borde göra? Finns det någon lågt hängande frukt? Och då inte bara samverkan, utan något annat svar. Så att ni kan fundera på den, så kan ni om ni, samtidigt fundera på om det finns någon publikfråga som vi ska fånga upp här. Om någon har någon fundering kring det här ämnet med cirkulär ekonomi, göra affärer på nya sätt, byggbranschen i framtiden. Vi har någon som viftar där framme, så ska vi se om vi kan få mikrofon dit också. Här längst fram har vi en fråga, så kan vi plocka upp den medan ni samtidigt funderar på den andra frågan. Låt höra, och säg gärna vad du heter först så vi har ett namn och varifrån du kommer. Yes, Nicolas Mregu, strateg på We Are Tomorrow som bygger hållbara bostadsområden. Och vi jobbar ju både då som byggherre och bygger med mer och mer. Och det som jag tänker mycket på om spekulation från er sida, kravbilden, det finns ju alltid en beställare någonstans. Kravbilden är den som styr hela kedjan sen. Och det är fantastiskt att höra era steg där. Men just kravbilden från de övriga som vi jobbar med som är ganska med hårdraget skit. Torra finansieringsmässigt och enbart styrt efter avkastningskrav. Hur resonerar ni kring att man kan vara inne och påverka dem? Vi vill ju verkligen vara hållbara och förändra världen, ta in alla de här aspekterna. Men vi har en kravbild som styrs av andra faktorer. Tack. Bra, och du kan väl ta den frågan på en gång i så fall. Då, för även om inte du sitter och har kapitalet som representant för det, så åtminstone är du beställare med utgiftssidan. Då snuddade vi den tidigare. Ja, och jag skulle säga att jag tror det är flera saker som kommer att påverka det där. Det ena är det allmänna debattklimatet kring att hållbarhet är liksom en hygienfaktor nu. Den kommer komma in även i fastighetsbranschen, tror jag, med full kraft, och byggbranschen. Vi är närmare det, vi är i början på det nu, så att man kommer inte att tolerera. Man vill inte investera ens i fastigheter som inte är hållbara på sikt, tror jag. Så det är det ena trycket där. Sen tror jag att man också kan visa att det över tid är en bättre affär. Så det är de här som är lite mer snabba och ska sälja som har det perspektivet. Men de som långsiktigt vill äga fastigheter, så är det här ju i ett livscykelperspektiv bättre för både driftskostnader och kanske sen också för avveckling av fastigheten längre fram. I alla fall så är det så vi resonerar som beställare utifrån vårt perspektiv. Men är det så underförstått frågan egentligen, om ni som nu, ingen av er som representerar finansbranschen här, men är det generellt sett så att ni från branschsidan är för dåliga på att också ställa krav på kapitalet att tänka annorlunda, våga väl, för egentligen jag underförstått den frågan jag hörde prata om. Ni har ju privata ägare. Så är det. Kanske inte du kan svara på hur den första diskussionen är Skanskas koncernledning, men ändå intressant att höra. Hur tänker ni om de här sakerna att också driva de frågorna tillbaka till sina egna ägare eller motsvarande? Apropå vad det betyder för en annan affärsmodell, för annat risktagande i att kliva in i cirkulära affärsmodeller. Vi har ju våra egna projekt som vi utvecklar. Där kan vi ju ställa krav och där kan vi ju driva utveckling. Gör ni det också då, eller? Absolut. Epic är ett sånt exempel. Jag vet, Epic? Ja, i Malmö. Vi bygger. Berätta för en stockholmare, vad 17 är Epic? Det är ett hus i Malmö som vi bygger kontorslokaler i. Och där vi då har till exempel den här fasaden med återvunnet fönster. Där ställer vi ju krav och där ser vi ju att det finns ett stort intresse. Och det är inte svårt att få igenom dem. Jag hör en internt apropå krav på snabba återföringar och korta ledtider och maximal avkastning och så vidare. Nej, inte som det ser ut just nu. Nej, det var Så att det är någonting som är satt i rullning, tror jag, som vi får se framöver.
Vad säger ni från Tengbom sidan? Ni har ju också privata ägare, om än inte av samma liksom storlek i kapitalflödena som Skanska har. Mm. Ja, det är en sak till exempel att vara... det finns mycket, vi har inte pratat egentligen mycket om utmaningar för hela branschen. Men en sak är ju kompetensen och kunskapen. Och väldigt ofta vi som rådgivare behöver också ge en råd till vår kund, och då behöver det kompetensen. Så det är egentligen att engagera sig i olika forskningsutvecklingsprojekt. Ett exempel är Återbruk Väst i Göteborg, där det är flera fastighetsägare som är med i VL driver projektet. Och där tittar man just på logistiken. Hur ökar vi återbruk av byggmaterialet? Idag det finns ny produktionsfas. I ny produktion, precis. Då är det en väldigt stor utmaning logistik för själva produkter. Var hittar vi de produkterna? För jag ska skriva in och designa med återbrukade produkter, måste jag hitta dem någonstans. Mm. En annan aspekt också som är väldigt viktig, att också som rådgivare, väldigt ofta första frågan som man får, vad kostar det? Kommer det kosta mer? Så då har vi urbanekonomer inom Tengbom som hjälper oss att ta fram konkreta siffror med att jobba med olika hållbarhetsaspekter och också även med återbruk på olika nivåer som vi pratade om. För att också berätta till en beställare att det finns faktiskt ett värde att satsa på det. Även om initialt det kostar lite mer. Det är härligt att höra vilken panel vi har. Eller hur? Vi har en framsynt kommunalråd och driver Helsingborg fantastiskt bra. Vi har en Skanska som vågar ta risk på nya sätt och vi har fantastisk kompetens på Tengbom. Det är underbart. Tänk om allt kunde vara så här överallt. Vilken fart det skulle bli. Är det någon annan publikfråga som någon vill fånga upp eller fundering? Här framme har vi en. Hej, Josefina Salén från RISE. Jag undrar bara om ni kollar på, du pratade om det här med att inte bygga. Mm. Hur ni tittar på att när ni ska bygga någonting, att ni kollar på liksom det befintliga byggnader och användning av dem och i vilken utsträckning ni gör det. Vi kan låta den passningen gå till Peter först. Då, som är den som... Det där är en jättespännande diskussion, men jättesvår. Vi har politiskt i Helsingborg ganska länge försökt få till dels en idé om att ofta i våra olika stadsdelar och i våra byar så har vi många olika lokaler. Så liksom, vård- och omsorgsförvaltningen har en träffpunkt. Vi har en skola, vi har en idrott- och fritidsanläggning, vi har någon, det finns olika anläggningar. Kulturen har ett stadsdelsbibliotek. Så. Och så används de på olika tider och så har vi velat samutnyttja dem. Dels för att optimera lokalernas användning och sänka kostnaderna. Då. Men det där är ganska svårt, men vi jobbar på det. En annan sak då som är svår är, kan man använda skolorna liksom, omlott om varandra? Kan vissa barn få börja efter lunch till exempel? Istället för sovmorgon och därmed använda skolorna mer optimalt, så får vi inte bygga en ny skola, för vi kan ha, liksom, är ni med hur jag tänker? Det är väldigt svårt att komma igenom där. Invånarna och medborgarna är inte så där jättepigga på det där. Jag skulle tippa på att man inte blir omvald om man driver det hardcore. Men vi tittat på det och vi är på det lite, men det finns en enormt motstånd och skepticism till den typen av nytänkande. Men du är på någonting jätteviktigt, tycker jag, som vi också måste använda oss av. Inte minst eftersom investeringsbudgetarna nu ser ut som de gör, och det kommer ju få effekt sen in i driftbudget också på lite sikt. Så att det är ett spår som vi har med, men som har visat sig vara väldigt svårt att komma fram i. Tack, Marcel. Ivana? Jag tänkte bara tipsa för ett projekt från IVA, Ingenjörsvetenskaplig akademi, om resurseffektivitet och cirkulär ekonomi, där vi tittar just på ökad användning av lokaler. Och det finns massa med potential, så det, nu är det i avslutningsskede, under hösten blir slutlig rapport. Det blir intressant att följa upp. Också. Jag väntar med spänning när man kan få låna kommunhuset på kvällarna när tjänstemännen har gått hem. Ja. Precis. Till exempel. Eller Skanskas kontor eller Tengboms kontor. Så också för den. Det är väl en utmärkt idé med resursanvändande på nya sätt. Ja. Laget runt nu då här. Om ni skulle göra en sak där ni fokuserar på ett område där ni, som den aktör ni representerar på scenen, det här skulle vi verkligen kunna göra bättre framöver. Vad tänker du då, Ivana, från rådgivarsidan, från Tengboms och som representant för liksom det tekniska konsult-Sverige, arkitekt-Sverige, vi är jättehärligt att ha den hatten, ja, eller hur? Precis. Om det är en sak ni som kår skulle göra bättre, vad skulle det vara för någonting? Jag tror kompetensen. Kompetensen, på vilket sätt då? Att vara rådgivare, att kunna vara en bra rådgivare, behöver ju också öka kompetensen att förstå hela utmaningen. Att förstå också utgå från potential, bli lite mindre eller mer prestigelösa. Så att öppna för också det samtal med andra aktörer.
Okej, okay. Så att öka den egna kompetensen både i fackliga frågan och att gå in i rådgivarrollen. Om materialet, liksom själva, vad kan vi göra? Liksom, är det materialkunskap alltså du behöver ha igen? Ren materialkunskap ni behöver ha bättre? Eller material, är det förståelseprocessen? Vi förstår processen, men då är det bara att utveckla mer nya processer. Att jobba mer kanske med utveckling av nya, både design och byggprocesser tillsammans med andra. Samarbete är viktigt, förlåt. Ja, det är lugnt, du får säga det, bara säga något annat också. Gunilla. Jag skulle, som jobbar med betong och som ju har ett tufft CO2 footprint, så är det jag skulle vilja fokusera på, att hitta mer grön betong, alltså utveckla den produkten. Det är det jag känner att jag, om jag skulle säga en sak. Utveckla själva betongen eller få den använd? Både och. Alltså jag vill utveckla produkten så att vi får ett mindre CO2-avtryck. Mm. För den produkten i sig är en hållbar, lång produkt som står länge. Jag menar, vi har många byggnader långt tillbaka som är byggda i betong som står än idag. Så där är ju, det är ju hållbart ut i ett långsiktigt perspektiv. Så att egentligen ger betongen en andra chans via dess förträfflighet som material, men med mindre CO2-påverkan. Ja. Peter. Ställa mer krav som liksom leder i riktning mot mer cirkularitet i byggandet. Allt från att man ska kunna separera materialet, att man ska dokumentera tydligare vad som byggs in i fastigheterna, mer återvinningsbara materialval när vi kan påverka dem, och mer av livscykeltänk i grunden. Och sen göra det i samverkan med de här aktörerna i kedjan och också bidra då med vår kunskap från avfallsbolaget. Det tror jag. Så då ska ni som kommun agera, ta de olika delarna av kommunen och väva ihop dem också. Så tänker vi, koncern. Nästa följdfråga då. Vad tycker ni, finns det några hyfsat lågt hängande frukter som ni tänker att det här borde faktiskt andra kunna göra mer av? Inte bara ni själva, utan vad skulle andra kunna göra mer av för att ytterligare ta det här språnget mot en mycket mer cirkulär ekonomi i bygg- och anläggningsbranschen? Du sämt mig först. Ja, vi kan nu säger att jag vill inte svara först. Då skickar vi frågan vidare. Vad tycker Gunilla att andra borde göra? Jag tycker att vi vill ha hårda, tydliga krav i våra upphandlingar. Så jag blev väldigt glad både av det du sa och det du sa. Men framförallt tydliga krav i upphandlingar på att öka andelen återvunnet material. Det vill jag gärna se framöver. Det är ett exempel var det, va? Och Peter? Jag skulle vilja säga att byggbranschen och gärna enskilda företag, Skanska, som är liksom progressiva, satt ut ett djärvt mål och sa att vi ska ha 90% av alla vår nyproduktion ska gå och återvinna av materialet till exempel. Eller sätta ut något sånt djärvt mål. I bilindustrin? Ja, och sen leva upp till det. Liksom. Någon som sätter ut en lite djärv vision och som ser till att genomföra dem. Typ LFM30 i Malmö, alltså vi... En klimatneutral bygg- och anläggningssektor, inte 2045 som man sa tidigare, utan 2030. Man kortade ner tiden med 15 år här. Är det som behövs, den gemensamma bilden, visionen om vad vi ska åstadkomma, för egentligen det du säger då? Ivana, är det någonting du tycker andra borde göra som ligger nära till hands? Ja, ställa krav. Jag vill gärna att det är kravställande återigen alltså. Ja. Okay, ja. Men sen också att, men med tydliga krav, men sen också att det kommer in nya produkter på marknaden som är både med innehållsmässigt ökad andel av återvunnet material, men byggprodukter som går att återanvända någon annanstans. Det vill jag gärna se. Okej, vi ska strax runda av. Är det någon annan som i publiken har någon fundering som ni vill spela in? Om vi får fram mikrofon här i mitten. Tack, Henrik Oretorp från Tornet. Och jag har en fråga om, eller egentligen ett inspel istället. Ni pratar mycket om krav och vidareutveckling och sånt, men incitament. Att börja jobba med incitament, framförallt från Helsingborgs stad. När man då tittar på den biten istället, är det någonting man funderar över för att få oss i branschen att utveckla cirkulär ekonomi?
Jo, alltså jag gillar ju egentligen morötter mer än piska. Men i de här sammanhangen så blir det ju mer av kravställande. Men som du kanske hörde här så var jag ju inne på att jag gillar partneringssamarbeten. Och det är ju mer av morot i det. Vi sätter upp ett gemensamt mål. Vi ska bygga en byggnad som är hållbar och som har hög liksom, klimatsmarthet. Okej, vi sätter inte exakt hur det ska se ut, för det vet vi inte. Och sen bör vi jobba ihop. Det är ju en typ av incitamentsstruktur snarare. Möjligen skulle man kunna jobba med att sätta mål, att man till och med fick betalt efter hur bra man lyckades i och för sig med driftsekonomi och annat. Det var lite spännande. Kan du få ner energiåtgången och ner driftsekonomin på detta huset till de här nivåerna så får ni mer betalt. Det är ju spännande att laborera med faktiskt. Vad skulle du vilja ha för typ av incitament? Ja, vi vill ju gärna komma åt ny mark och sånt. Så att om man kan visa att man kan utveckla byggnader och sätta dem till exempel i Helsingborg. Så skulle man komma före i kön? Så skulle man komma liksom, få nya affärer och nya möjligheter. Det är också en... Så att premiera de som vågar vara progressiva i andra avseenden? Och premiera de företagen som vågar ligga långt framme när det gäller både energi och miljö och cirkulär ekonomi. Det går ju, och ställer man krav så blir det ju så också. Om du sätter ganska höga krav så är det de som fyller de kraven som kommer klara och komma in. Ju. Men ingen automatisk att gör det här bra så får du det här förtur nästa gång. Sånt är alltid svårt. Vi har ju mycket diskussioner kring det. Oh, ska du få bygga i A-läget? Då måste du bygga i C-läget. Och, det finns ju massa sånt där. Jag tror man ska vara lite försiktig med villkor och massa markaffärer kring andra saker. Jag tror man kan trassla till det rätt ordentligt för sig där. Jag tror mer på den här öppna principen att här är en plats. Vi vill göra något här. Vilka vill vara med? Hur tänker ni utveckla den här platsen och vad är ni beredda att betala för den? Alltså man har alla parametrarna med där. Och inte sen blandar in tre platser till och framtida, för det kan bli allt annat än kladdigt. Bra kladdigt kan det bli, tror jag i alla fall. Så. Men jag förstår din princip. Men man kan ju i den här platsen man pratar om kan man lägga in annat än den som bjuder mest för marken, ju, eller hur? Och det gör vi ju ganska ofta. Vilken typ av incitament skulle du vilja se? Gunilla, från Skanska sida, om man tänker det här som entreprenadföretag och som ibland bygger egna böcker mot oss och andra och så vidare. Vad skulle du vilja se för incitament för att våga ta mer risk och göra ännu mer grejer på det här området? Vi ser ju, inte på andel återvunnet, men vi ser ju på CO2 finns det ju med i upphandlingar idag. Och det ser vi ju positivt på, att sätta krav på att det finns incitament på om man reducerar CO2 så finns det incitament som trillar in. Så det ser vi positivt på. Mm. Bra, tack. Sista frågan. Jag tittar runt här. Ni ser lite trötta ut. Några av er känner att nu ska ni ha frisk luft och kaffe. Men innan det så vill jag sista chansen till Nendon som vill ställa en sista. Där, titta. Åh, vad härligt. En bonusfråga på slutet. Om vi får en mikrofon över här vid ståbordet. Hej, Andreas Omren, byggnadsfirman Otto Magnusson från Lokal Färdplan Malmö. När får Helsingborg sin lokala färdplan? Bra fråga. Jag vet faktiskt inte riktigt vad är Färdplan Malmö. Är det just på koppling på detta? Eller? Ja. Ja, bland annat är en av delstrategierna med cirkulärt och resurseffektivt. Ja. Men vi har ju precis tagit en klimat- och energiplan som jag sa, och nu ska den ju operationaliseras. Så ett av de områdena som jag tror vi kan göra mycket på är just detta. Så att det där är en del av det som behöver göras nu. Det är väl en jättebra utmaning. Om Malmö gör någonting, då blir Helsingborg skitputta och måste gå efter. Jag vet hur det funkar. Det den kampen kan ni gå vidare med, tänker jag. Sådär. Fler lokala kommuner som utmanar varandra. Det vore jättebra så här härlig tävlingssport. Eller hur? Med det sagt tänker jag så här, ni får alla gå hem till era respektive kommunpolitiker och säga, undra när får vi vår lokala färdplan i vår region, i vår kommun för att driva på mot en klimat- och neutral bygg- och anläggningssektor som den här lokala färdplanen i Malmö handlar om till 2030. Stort tack för att ni kom med, stort tack panelen, väl jobbat, vi applåderar varandra tycker jag. Gå till vidare.